en till video om äventyrsspelet Flux. Vi ska prata särskilt om vad som händer när två äventyrare står på samma ruta. Då kan de hjälpas åt nämligen och göra saker tillsammans. Det märks på några olika sätt. Först, äventyrarna kan ge saker till varandra. De kan ge fluxkristaller till varandra, de kan ge föremål till varandra och de kan ge uppdrag till varandra. Man kan inte ge besegrade fiender till varandra, man kan inte ge besvärjelser till varandra. Och inte kroppspoäng och magipoäng heller, för den delen. Har man inte plats för att ta emot fler föremål eller så kan man slänga ner dem på marken, och vid solnedgången så går de precis som andra överblivna kort underst i sina högar. Men det är ju dumt att liksom slänga bort dem man inte behöver. Yes. Och man har inte plats för fler än vad som finns här på karaktärsbladet heller. Varken när det gäller besvärjelser eller föremål. Så det är en bra grej när man står på samma ruta. Man kan hjälpa varandra, ge saker varandra. Om jag hittar ett bra tvåhandsvapen så kanske jag skickar det till riddaren istället för att gå runt med det själv när jag inte har någon nytta av det. Och så kanske får han någonting trevligt tillbaka. En annan jättebra grej är då att man kan välja... Nu ska vi se. Det finns ju ingen jätte på fältet, men vi tar fram den då. När man träffar på en fiende eller ett kort som det står utmaning på, så väljer man i vilken ordning spelarna ska möta det här. Så om man har en bra stridskämpe med sig så kanske den ska ta hand om jätten och den klena, jag vet inte, jägaren får stå tillbaka lite grann. På det viset. Om det inte är en fiende eller en utmaning utan kanske ett värdefullt fynd, då väljer man vilken spelare som ska genomföra det här kortet och i det här fallet kanske hitta någonting trevligt på marken. Så, det är när man står på samma ruta. Man måste inte gå så många steg som tärningarna säger när man slår för förflyttning, utan man går högst så många steg. Det gör att man kan vänta in med andra runder. I de här lite snällare delar av världen, fälten är snällast, sen blir det lite jobbigare här. Och här är det ännu jobbigare, och i träsket här är det jättefarligt, för att inte tala om in i onda trollkarlens stol, där är värst. Ju farligare det blir, desto bättre att följas åt. Ju lättare område man är i, desto bättre egentligen att gå separat, för då har man bättre chanser att samla fluxkristaller och levla och sånt som man vill. Det är det, när man står på samma ruta. I nästa video ska vi hälsa på den onda trollkaren.